Nära lilla föredraget om fysisk födelse och andlig födelse. Det låter väl lite speciellt. Vad är det egentligen som ska födas? Vad är liv? Skulle man kunna fråga direkt. Vad är liv? Är liv någonting fysiskt? Vad skulle naturvetenskapen säga om det? Vad säger du, biologen här framme? Mycket fysiskt. Är liv något fysiskt? Ja, enligt naturvetenskapen. Ja, i Martinus kosmologi så skulle man kunna säga att livet egentligen är någonting osynligt faktiskt. Ja, och Martinus sätter också likhetstecken mellan liv och medvetande, livsupplevelse. Man tänker inte på det egentligen, att det är egentligen medvetandet och livsupplevelsen som är livet. Och det har vi aldrig någonsin sett någonting av hos varandra. Utan vi har liksom, det är liksom dolt på ett annat plan helt enkelt. Och det är också inkarnerat ibland i fysiska kroppar och därav detta med fysisk födelse. Tänk ändå att lösningen på hela livsmysteriet, det ligger egentligen i detta att få en förståelse av vad vi djupast sett är allesammans. Vem är vi? Människa, känn dig själv heter det ju också i oraklet i Delphi, och det stämmer verkligen. Och vi ska gå och titta på det först då, så att säga, Martinus definition. Därför att Martinus menar ju också att om man verkligen har förstått vad ett levande väsen är, så har man också faktiskt löst hela livsmysteriet. För den finns faktiskt i den här symbolen, lösningen på livsmysteriet. Det är ju rätt så stora ord att säga något sånt. Men Martinus menar egentligen att livet, det är ett jag som har kopplat upp, har en evig förmåga att skapa och uppleva en livsupplevelse. Många gånger tänker vi att livsupplevelse, det är någonting som bara finns. Vi kan bara ta emot en livsupplevelse så här. Nej, livsupplevelsen är någonting som vi ständigt måste skapa. Och det är det som är så fint, för att den vita triangeln längst upp, det är detta innersta jag. Jaget, det högsta självet, har en evig förmåga att skapa ett medvetande, skapa ett livsupplevelse här i X3-området, också en fysisk kropp som vi kan inkarnera i. Och allt det här, det är ju bara det här, den fysiska kroppen som är av fysisk synlig art, men hela livsstrukturen med jaget, övermedvetandet och de andliga kropparna, medvetandefältet, är ju helt osynligt. Och det är också det som ska, så att säga, ibland inkarnera på det fysiska planet, detta medvetande. För djupast sett så är det frågan om medvetandets evolution. Man tänker på Darwin och så tänker man att det är arternas utveckling och det är en evolution av kroppar. Men de här evolutionerna av kropparna, ja, men det är bara en spegling av medvetandets evolution. Det är det som ligger bakom alltsammans. Det är det andliga väsendet med vårt innersta jag, vår skapare och upplevelseförmåga, och vi skapar ständigt nya kroppar, ständigt nya upplevelseredskap på det fysiska planet och ibland naturligtvis också på det andliga planet. En annan sak som är oerhört fundamental för det här levande väsendet, som det finns egentligen ingenting annat i världsalltet än levande väsen. Och det intressanta är att allesammans har exakt samma analys. Det spelar ingen roll vad vi pekar på för väsen. Allt från bakterier till solsystem till människor och grodor och virus. Exakt samma inre andliga struktur. På sätt och vis så gör ju det också lite lättare att den innersta strukturen hos allt liv är identisk. Och hör och häpnad, det är också den innersta analysen av världsalltet och därmed av Gud. Har också denna innersta analys, denna treenighet. X1, jaget, X2, skapar och upplevelseförmågan. Och X3, undermedvetandet som består av dagsmedvetande och nattmedvetande. Men för att det levande väsendet ska kunna få någon livsupplevelse så behövs det, ja, kontraster. Ja, det är så fundamentalt detta att all livsupplevelse är kontrastupplevelse.
Och det förklarar så otroligt mycket att gudomen måste använda både mörker och ljus i skapelsen av evig livsupplevelse. De är absolut lika viktiga. Och därför så har vi en annan symbol som förklarar så mycket. Kretsloppsprincipen är så oerhört fundamental för att förstå det här med livets eviga upplevelse, så att säga. Hur ska gudomen och därmed vi allesammans kunna få en evig livsupplevelse? Jo, genom att medvetandet ständigt förnyas och nyskapas. Och det gör det genom en kretsloppsprincip. Vi har en mörkerzon i växtriket och djurriket. Och sen har vi en andlig zon där ljuset kulminerar i det här kosmiska kretsloppet. För just definitionen av kretslopp, det är att det är en kulmination av ljus och en kulmination av mörker. Det känner vi ju igen från dygnets kretslopp. Ljus och mörker, dag och natt. Årets kretslopp, sommar, vinter. Men Martinus menar att det finns större kosmiska kretslopp som också ser till att vi håller den eviga livsupplevelsen igång. Så nu när vi befinner oss här nu då i djurriket och i jordmänniskozonen, så håller vi på att återskapa det kosmiska medvetandet genom att vi upplever mycket mörker och smärta och lidande. Det är verkligen en förutsättning för evig livsupplevelse. Och en annan, jag går bara igenom lite snabbt de här ganska kända kosmiska principerna. Och det som förbinder då de här utvecklingen i växtriket och djurriket och jordmänniskozonen, det är naturligtvis den kosmiska lagen som du sår ska du skörda, karmalagen. Det är också en slags kosmisk pedagogik. Hur skulle man annars kunna bli medveten om vi inte ständigt fick feedback på allting vi gjorde? Det är så genialt, det måste vara så. Gudomen skulle inte kunna skapa ett universum som är rättvist om inte energierna ständigt gick i kretslopp. Kom tillbaks till oss själva och det blir så att säga livet läser korrektur på allt vi gör. Det är den optimala kärlekslagen egentligen. Det har ingenting med synd och straff att göra, utan det är bara liksom livets eviga pedagogik att du får feedback på allting du gör. Det är ju så fantastiskt tycker jag. Och för att det ska fungera så måste det ju också vara så att vi har ett evigt förflutet och här har vi då framtiden. Här har vi vår nuvarande inkarnation och vi ser hur man sår och skördar. Ibland är det bara korta karmavågor som kommer tillbaks i nuvarande inkarnation. Vissa av våra laster och urspårningar, men även goda saker, de kommer tillbaks först i nästa liv eller nästa och så vidare. Och på samma sätt så är det karmavågor som kommer i nuvarande inkarnation som vi har sått i tidigare liv. Vi är alltså förbundet med både det förflutna och vi är också förbundet med framtiden. Med allting som vi gör egentligen i nuvarande inkarnation. Ja, men varför kommer vi hit på det fysiska planet då om vi nu är andliga väsen? Och då skulle man kunna säga så här att på det fysiska planet där gör det ont om man gör fel, om man tänker fel. Därför att på det andliga planet och andra sidan, där kan man bara tänka och så står allting där. Det behöver liksom inte, det tar inget motstånd där, utan du bara tänker att det står ett hus och står huset där. Frågan är bara, lär man sig någonting om hållfasthetslära om man ska bygga en bro på det andliga planet? Det är tveksamt alltså, det blir nog mycket olyckligt. När man tittar bort så är bron borta helt enkelt. Då har man liksom, då har man släppt koncentrationen på bron och så brakar den. Så kan det ju inte vara på det fysiska planet, utan här måste helt enkelt vara så oerhört genomarbetat att man verkligen kan allt om hållfasthetslära och så vidare för att sätta ihop materien. Man måste verkligen använda logik helt och hållet. Och därför är vi på det fysiska planet också för att lära oss hur energierna fungerar, att sätta ihop dem på ett logiskt sätt. Och gör vi inte det, så blir det katastrof, det blir sjukdomar, det blir olyckor och så vidare. Och successivt då över inkarnationerna så kommer vi att naturligtvis att lära oss vad som lönar sig och vad som inte lönar sig, skulle man kunna säga. Det är ju viktigt för människan. Kan det här bära sig? Kan det löna sig? Jo, men det gör det faktiskt om man lär sig att arbeta i kontakt med livslagen, nämligen. Det är ju det
som vi ska lära oss här på det fysiska planet. Som ni förstår då så kommer vi ner på det fysiska planet helt enkelt, och man skulle kunna säga att liv föder liv. Vet ni vad? Det var Louis Pasteur som sa det också, att ja, men död materia kan ju inte föda liv. För det trodde man tidigare, man kallade det för uralstring. Uralstring. Hör du, smuts och vatten, om det stod tillräckligt länge så uppstod det liv. Men det har man ju förpassat till medeltidens dumheter så att säga. När Pasteur visade att till exempel encelliga gästsvampar behövs, och de kan då knoppa av sig och ge nytt liv så att säga. Det kallas för biogenes. Och det är liksom, det håller man fast vid. Men hör och häpnad. Vid ett enda tillfälle så gäller inte det. Det var när det uppstod liv på jorden. Nej då, då går det bra med abiogenes. Låter inte det som uralstring? Det är rätt intressant, va? Man hånar uralstringsprincipen men har kvar den när det gäller det första livet på jorden. Där kunde alltså död mineralmateria föda den första algen eller bakterien, den första cellen så att säga. Rätt intressant. Materialistisk jungfrufödsel. Materialistiskt, men jag brukar säga det i klartext, att det är bara dold uralstring helt enkelt, att man tror på en sån princip. Biogenes låter ju bättre då. Och det som gjorde också att man tror på det här, det hände faktiskt att det var några forskare faktiskt. Nu ska vi se, vi gör så där. Två amerikanska forskare, Stanley Miller och Harold Urey, redan på 50-talet. Så tänkte man att men nu ska vi ta och göra en atmosfär i en stor glaskula. Den atmosfär som var på jorden innan livet uppstod. Ja, man blandade ammoniak, metan, koldioxid, väte. Som en konstgjord atmosfär där inne i den här glasflaskan. Och så sa de, ja men när jorden var ung då var det mycket blixtutlösningar på jorden. Så då utsatte de den här flaskan med de här gaserna också för blixtutlösningar. Och det som hände då inom en vecka eller två, det var att det skapades aminosyror som är byggstenar till DNA. Wow! Det är det, vet ni, som ligger till grund för abiogenesen faktiskt. Att man har upprepat det här flera gånger och sett att man kan genom enkla molekyler och blixtutlösningar så kan man skapa komplexa makromolekyler. Åtminstone aminosyrorna som bygger upp DNA. Ja, men egentligen är inte det något bevis för att aminosyrorna sen kan sättas ihop till komplexa saker, till DNA-molekyler. Förresten, DNA-molekylen kan inte leva utanför cellen. Och cellen kan inte leva utan DNA-molekyl. Ja, vi återigen, hönan och ägget. Det är mycket man inte vet så att säga hur det har uppstått de här sakerna. Jag nämner det bara, men man tror ändå att för 3,7 miljarder år sedan så uppstod det här första livet på jorden. Och sen känner vi igen det där, då teorin om spontana mutationer i DNA som också Darwin pratar om och så vidare. Det räcker helt enkelt med slumpmässiga mutationer och att man provar tillräckligt mycket över miljonerna, så kan man skapa de mest fantastiska miljontals av olika djurarter och växtarter på jorden. Men ni vet också, ni som är här, att Martinus ger oss en helt annan bild. Här finns det liksom ingen plats för abiogenes eller spontana mutationer. Utan här är allt finns det liksom en skapare bakom hela världsalltet. Och det här är ett utsnitt av världsalltet. Vi har den evige gudomen med sin skaparkraft, med sitt medvetande fält som är det ordnade fältet bakom precis allting i makrokosmos och allting i mikrokosmos. Här är då makrokosmos med jordklotet och andra planetsystem i världsrymden. Tänk vilken annan syn. Det är helt enkelt ett medvetande, en vilja som ligger bakom alltsammans. Och det är det som också håller samman materien. Max Planck sa ju något väldigt intressant. Han fick ju också Nobelpriset Planck.
Han sa också att vi måste anta att vad är det som håller ihop alla de här små solsystemen i mikrokosmos, i materien? Vad är det som håller ihop världsalltet? Vi måste anta att bakom detta är en medvetande kraft som håller allt samman. Det var liksom den nya fysikens fader som var helt inne på att det måste vara ett medvetande. Och han var inte alls ensam i början av 1920-talet. Det var många då som såg att det var medvetande bakom de här sakerna. Annars skulle man inte få logiska skapelser. Han heter Max Planck. Och han kan man säga då är kvantfysikens mest kända fader. Då, så här, nya fysikens fader så att säga. Så det är lite spännande. Nu ska vi gå vidare och titta på egentligen också vad som gör att vi människor kan komma ner på det fysiska planet och få hjälp med det för att liksom få en utveckling av vårt medvetande här i växtriket och djurriket. Och här är den kosmiska polprincipen. Och vi ser här där mörkret kulminerar. Där har vi också hankön och honkön. Här har vi honkön och hankön. Och då ser man att den ena polen är stagnerad. Och så att för honkönen så är den maskulina polen latent och tvärtom då hos den maskulina. Och det är ju också då så genialt gjort att de här två varelserna, hankön och honkön, behöver ju varandra för att bli kompletta skulle man kunna säga. Och också via den sexuella akten så kan man också verkligen utlösa den högsta njutningen. Och sen är det så enkelt eller så genialt att det här med reinkarnationsprincipen är kopplat också då till detta med samlaget. Att man skapar helt enkelt inkarnationsbetingelser för väsen på det andliga planet genom detta sexuella möte i djurriket och jordmänniskozonen. Och då är det ju, och då skapas det helt enkelt då denna inkarnationsmöjlighet. Och här kan man också säga att reinkarnationsprincipen kulminerar. Och det är ju här också som materialisterna ser den här drastiska död och födelse. Man ser döden också som en total död så att säga. Och här har Martinus en väldigt intressant och fin symbol. Så man verkligen ser helt enkelt det här mannen och kvinnan som befinner sig i en sexuell akt. Och har en kulminationsutlösning här. Och så har vi ett andligt väsen på det andliga planet i salighetsriket, i minnesriket. Och det väsenet, det är helt enkelt moget. Det längtar att få komma in på det fysiska planet. Och så ser ni också att det är en väldigt salighetsutstrålning från de här två väsena i kulminationen i orgasmen här. Så det är en väldigt andlig utstrålning. Och så kommer det här väsendet då i salighetsriket, kommer verkligen i våglängd med den salighetsenergin. För den lever ju också på salighetsplanet och de också strålar ut denna salighetsenergi. Så då kommer de helt enkelt på våglängd. Och det gör också att det här väsendet då kan dras ner på det fysiska planet genom att lika dras till lika. Det är ett våglängdsområde helt enkelt. Resonans. Och så berättar också Martinus att när det här väsendet nu dras in här i den sexuella akten så är det framförallt först spermierna som det kommer att besätta. Varför? Jo, därför att det tar kanske ett helt dygn innan spermierna har svimmat upp genom livmodern och upp till äggledaren. Och där ska spermien smälta samman med ägget. Och det kanske sker först ett dygn senare efter samlaget. Och under den tiden så har också då det andliga väsendet så att säga strålat över och kopplat upp sig på spermierna som håller på att simma. Och allt är det någon som kommer att vinna den där kampen att komma upp till ägget så att säga. Man har ju också sett att det är en väldigt ljusutstrålning faktiskt. Jag vet Ola har lagt ut på sin hemsida också blogg där man kan se att det är liksom ett dansande ägg. Och det är också en massa ljusutstrålning också då när den här spermien kommer mot ägget så att säga. Det är magiskt att man har lyckats filma de här sakerna. Tydligen är det en massa utsöndring av zink
zinkatomer som också blossar upp och det blir som ett ljus omkring äggcellen då i det här mycket speciella mötet då med spermien och ägget då. Och då här är Lennart Nilsson då. Så får då det här inkarnerande väsenet då för sitt rotfäste då så att säga i den manliga säden då. Martinus berättar faktiskt om det här gick in gammal kosmos, kosmos 785. Just om att det är först besättelsen av spermierna. Och sen här nu då, tänk att han lyckas filma det här också. Hur den här ena spermen här nu då har lyckats vinna kampen här och går in nu då i äggcellen. Och det är så också att när äggcellen har tagit emot en spermie, sen så förändras hela ytan och den tar inte emot någon fler egentligen. Då blir den sluten. Ibland kan det ju hända också att den tar emot flera och det blir en tvillingar och sådär. Men det normala är att den sluter sig och tar bara emot en spermie då. Och här är ju någonting fantastiskt, den här kopplingscellen som har nu uppstått här. Då den här kopplingscellen har blivit, då kommer ju den att verkligen överskuggas av det andliga väsenets talangkärnor. Då kommer den att ta över helt enkelt själva bildandet av det här embryot och lilla fostret. Då tänker man att ja, men det är bara mammans och pappans DNA. Men det som är verkligen är viktigt ändå, det är det här inkarnerade väsenets övermedvetande talangkärnorna. Det är det som överskuggar helt enkelt de här celldelningen i det här embryot. Den överskuggar det och strukturerar den här kroppen utifrån den här andliga planen som den har med sig i talangkärnorna. Andliga gener så att säga. Då kan man fråga sig, ja, men vad är då de fysiska generna för någonting om informationen finns på det andliga planet? Och det brukar jag säga, de andliga DNA som vi har i våra celler, de är ingenting annat än kristallmottagare för att ta emot information från de andliga generna. Det är inte mer konstigt än att vi alla människor här är egentligen bara som mottagare. Hjärnan och nervsystemet är en mottagarstation för vårt medvetande. Och hela den fysiska kroppen är faktiskt fjärrstyrd från det andliga planet. Och det är på samma sätt med DNA. Att även DNA-molekylen är också bara en mottagarstation för de andliga informationen som inkarneras så att säga. Då blir verkligen allting i vår kropp egentligen då bara som en mottagarstation. Sen sker det någonting fantastiskt när vi då där nere i mammans livmoder ska sätta igång att bygga upp en ny fysisk kropp. Vi som inkarnerad väsen, vi drar till oss organen, organspiralen. Men vad gör organen? Organen, de drar till sig cellspiralen. Och cellspiralen, de drar till sig ännu makromolekyler och så vidare neråt. Så man säger att det här är vi som ett inkarnerande väsen, mitt jag och övermedvetandet. Så börjar man på att dra till sig organ. Det kan vara hjärta, det kan vara lungor. Och det är man ju också ett levande väsen och organet, de drar till sig cellväsen som också är levande och har ett medvetande fält och så vidare. Ni kan förstå vilket samarbete. Neråt, neråt, neråt i mikrokosmos och drar de till sig spiraler under för att bygga upp denna oändliga kropp neråt i mikrokosmos. Snacka om samarbetsprojekt alltså, när vi ska inkarnera och skapa en ny kropp. Det är intressant också med den här kroppen som ser så organisk ut, som ser så animalisk ut. Men vi vet att egentligen består den bara av mineralmateria. Ta bort allt vatten ur vår kropp. Ni vet som ett lik har torkat in. Det är egentligen bara mineralmaterien kvar om man drar bort vattnet. Varför ser det då inte ut som mineralmateria? Jo, det beror på att det är en animalisk ande med sitt medvetande fält som strukturerar mineralmaterien så att den ser ut som animalisk materia. Här har vi byggstenen för allting på det fysiska planet är uppbyggd av solsken, av solljus. Vi kallar det här för atomkärnor, men det är samma sak i makrokosmos och mikrokosmos, att det finns bara eldmateria på det fysiska planet. Och sen struktureras den här eldmaterien med hjälp av vegetabilisk ande, då blir det växter.
Om det är animalisk ande, då kommer solen att struktureras till animalisk materia. Då ser det ut som våra kroppar. Men djupast sett är våra kroppar bara bunden eld, bunden solljus. Det här är, tycker jag, så fantastiskt att vi har egentligen lysande eldkroppar som ändå hålls samman av vårt medvetandefält och ser ut som någonting helt annat. Ja, men det här lilla fostret då finns här nu då och håller på att bygga upp sin fantastiska kropp. Då är det frågan om, behövs det något formbildande fält som Robert Sheldrake menar att det måste finnas, något morfogenetiska fält som bygger upp saker och ting? Kan verkligen DNA berätta hur man ska bygga upp en lever, hur levern ska se ut, hur lungorna ska se ut, hur kroppen kan se ut? Jag har verkligen jobbat på labb och odlat upp både hjärtceller, leverceller i flaska, så att säga, med rätt näring. Och det som händer när man odlar de här humana cellerna, det är det att det blir bara en plan cellyta. Absolut, monolayer. Det blir ingen lever om jag odlar leverceller. Varför blir det inte det? Om det i cellerna finns DNA som talar om hur levern ska se ut. Nej, det blir ingen lever. Och det beror helt enkelt på att det behövs faktiskt ett formbildande fält. Allting finns inte i DNA. Och det är det som makroväsendet har med sig i sin övermedvetande, detta. Talangkärnorna har en utstrålning som talar om hur alla organ ska formas. En elektrisk blueprint, hur kroppen ska se ut. Annars så skulle ju liksom cellerna kunna fortsätta att växa i oändlighet om de inte visste vart de skulle sluta någonstans. Det är ju det. Så det gäller ju överallt. Det måste finnas en elektrisk blueprint. En som verkligen var intresserad av det redan på 30-talet, han hette Harold Sexton Burr. Och han höll på och undersökte salamanderägg och kycklingägg som var befruktade. Så använde han en enkel voltmeter för att ta reda på vad är det som händer först när det ska skapas en liten salamander eller ett litet kyckling i ett ägg. Så stoppade han in elektroder för att mäta. Och så såg han att det som först bildades, det var en elektrisk potential där ryggraden skulle bildas. Han kunde precis se vart huvudet och vart svansen var på grund av att det blev en elektrisk ledning där ryggraden skulle byggas upp. Han har alltså visat på tusentals försök att det som först sker vid en bildning av ett foster, det är ett elektriskt fält. Och sen växer helt enkelt ryggraden och vävnaden utifrån det elektriska fältet. Så det är helt enkelt det elektriska fältet som blir som en blueprint. Det är fantastiskt när vi också vet att elektricitet är samma sak som medvetande. Medvetandet är insidan, elektriciteten är utsidan av det elektriska fältet. Så då ser man återigen, det behövs ett medvetandefält för att kunna strukturera den här fantastiska kroppen som vi har. Ja, men snart ligger vi där igen i barnvagnen. Men först så ska vi ju in i mammans livmoder också. Ja, du ser trött ut, Ann-Sofie, när du tänker på det. Ska man behöva gå i skolan igen? Och sitter vi där och träglar återigen, så ska vi lära oss engelska som vi aldrig gått, ser ut som att vi inte har kunnat det förut. Ja, så är det bara. En annan sak som är intressant också, det är ju det att vi är, jag sa det tidigare, vi är fjärrstyrda. Alltså vårt jag och vårt medvetande har aldrig någonsin varit på det fysiska planet. Vi har aldrig sett varandra. Vi har en fjärrstyrd kropp. Och hjärnan och nervsystemet, säger Martinus, är en mottagarstation för den här uppkopplingen från jaget, övermedvetande, talangkärnorna strålar ner i den här rymddräkten som är den fysiska kroppen. Och så styr man den här kroppen då från det andliga planet. Det är väl spännande också. Men för att man ska kunna göra det också, styra den här kroppen med elektricitet, så behövs det vatten. Jag brukar alltid berätta om det, jag tycker det är så fantastiskt. Därför att vatten, det är ju det som behövs för att man ska få det här organiska livet på jorden. Ja, och det är så fantastiskt, för vatten är en så kallad elektrisk ledare, en dipol, som har möjlighet att
påverkas från det andliga planet, från det elektriska väsendet, kan via vattnet påverka de här solarna, mineralerna, kan påverkas och struktureras. Plocka bort vattnet och du har inte då den här möjligheten via elektricitet att påverka den fysiska materien. Den verkar vara helt genial vatten för att kunna påverkas av medvetandefältet uppifrån och strukturera den fysiska materien i kroppen. Ja, så har vi kommit tillbaks då. Här ligger vi då på mammans bröst. Det är alltså inte lätt alltså. Man ser ju också blodet här. Alltså. Ska det vara så svårt att komma till jorden? Men det är ändå fantastiskt att det finns den möjligheten. Det gör ju ändå att vi här i djurriket och jordmänniskozonen ändå får komma tillbaks och fortsätta vår andliga resa, vår fysiska. Det här kallar Martinus för födelse nummer 1. Han kallar det också för avfödda väsen, vårt fysiska redskap. Och vi ska komma in på födelse nummer B senare. Vi växer upp då återigen, vi går i livets skola. Och vi kan bara titta på det här igen då. Här är ju livets skola då, helt enkelt. Vi sår och skördar genom livet. Vi lär oss av våra misstag, men vi lär oss också att det goda lönar sig helt enkelt. Att kärlek föder kärlek och det motsatta också, krig föder krig och så vidare. Så det blir liksom livets skola som vi fortsätter på. Och vi har ju med oss då de här andliga generna och talangerna. Tänk, ni kan titta på YouTube, de här 3-4-åringarna. Som sätter sig vid pianot och spelar som Chopin, de är 4-5 år. Eller en liten pojke som spelar Jimi Hendrix. Står där med gitarren och man bara gapar. Visst, de har med sig talanger skapat upp i tidigare inkarnationer helt enkelt. I de manliga generna. Och här har vi då den kosmiska genetiken helt enkelt. Här har vi det övre medvetandet, ödeselementet och talangkärnorna. Och här ser man att det är friska talangkärnor. Men man ser också att här är en person som också har missbrukat någonting. Har brutit ner talangkärnor. Det kan vara alkohol. Det kan vara narkotika. Kanske det starkaste för att bryta ner talangkärnor. Så här kan man också då både bygga upp fina talangkärnor. Så att vi verkligen blir genier. Vi kan också bryta ner genom att verkligen missköta oss på olika sätt. Man kan till exempel, ta ett exempel. Man har rökt ett helt liv och verkligen belastat sina lungor. Och kanske till sist så kommer man att födas nästa liv med astma. Man föds in hos föräldrar som också har astma. Och så säger man, ja men stackars barn som har föds in hos föräldrar som också har de här generna med astma. Men som ni ser i den kosmiska genetiken så beror det på att man själv bröt ner lungorna. Och här är då vid inkarnationen den defekta organismen, att de skadade talangkärnorna från vårt övermedvetandet har också, när vi skulle bygga upp en ny fysisk kropp, så har den också fått vissa skador i organismen helt enkelt. Och det är ju tyvärr så att det är en hel del väsen som föds också då med olika handikapp helt enkelt, olika skador. Ja, men vi går snabbt vidare. Ett jordeliv har satt sina spår. Ja, det börjar på se ut så här nu. Bruna fläckar. Men tänk ändå, så fantastiskt ändå, att när man då har blivit gammal och mätt av dagar, att man får lämna den fysiska kroppen. Det är ju det. Det är ju egentligen ett lånat redskap bara som du har använt. Och sen är det så genialt att när det är utslitet, så behöver man inte hålla på och lappa hur länge som helst. Jag förstår att man vill det om man har ett livsteorin. Vi har bara ett liv, det gäller att hålla livet i den här organismen så länge som möjligt. Men i den här kosmiska världsbilden så finns det ett sånt genialt sätt att uppgradera sin kosmiska computer. Man får helt enkelt en ny, inte bara hårddisken utan även hela datorn blir ny helt enkelt när man kommer tillbaks. Men så lämnar man den fysiska kroppen och då blir det någonting som Martinus kallar för födelse nummer 2. Istället för döden så kommer man att kalla det för födelse nummer 2 och också befödda väsen. Själ och ande lämnar det fysiska redskapet
Och det finns ju så otroligt mycket berättat om de här nära döden upplevelser. Hur man lämnar den fysiska kroppen helt enkelt, kan se sig själv ligga där. Och sen ser man också ett ljus som man gärna dras in emot detta ljus. Och många som haft nära döden upplevelser, de upplever ju också det att de skulle gärna fortsätta i det där ljuset och inte komma tillbaka till den fysiska kroppen. Men just när det gäller de väsena så är det ju så att de ska tillbaka. Och de blir uppmanade att det är inte dags för dig ännu. Du ska tillbaka till den fysiska världen ännu ett tag. Men här är det nu en som inte ska tillbaka. Silversträngen har klipps av. Och man går över på det andliga planet. Och ni känner igen den här symbolen också då, att det första som händer när man kommer över på det andliga planet är det här så kallade mellantillståndet. I mellantillståndet också då finns det här den så kallade skärselden också. Det beror helt enkelt på hur mycket, när man dör, hur mycket konflikter, hur mycket rädslor, olösta konflikter du har helt enkelt när du lämnar den fysiska världen. Har du mycket sånt så kommer du också att möta det, för din inre värld kommer att bli den yttre värld i mellantillståndet. Så är du otroligt skräckslagen för helvetet, så blir det också dina tankar också som kommer att stråla ett slags helvete omkring dig. Medan om du tvärtom är väldigt lycklig och harmonisk och tvärtom tänker på att du ska möta något otroligt stort och ljust, så är det också som du kommer att ha omkring dig. Men här också i mellantillståndet, de som upplever mycket smärta i skärselden, ganska så snabbt så kommer de be om hjälp. Och skyddsänglarna har ju hela tiden funnits här för att suggerera bort de här mörka mentala strukturerna så att du kan gå vidare upp i först i paradiszonen, men sen också göra din resa i genom de andliga världarna för att till sist komma upp i salighetsriket igen. Och det är också därifrån som man återigen blir inkarnationsmogen då i nästa inkarnation. Men återigen, det kommer ju då att ta, om man har dött som en gammal människa, så kommer det säkert att ta kanske 50, 60, 70 år och kanske du vill vara på det andliga planet. Men här säger Martinus, det är mycket, mycket stora variationer hur länge man stannar på det andliga planet. Ett litet barn till exempel som har inte hunnit med så mycket, det inkarnerar ganska snabbt igen. Och han säger till exempel soldater som dör i krig som kanske är bara 18-20 år. De kanske kommer tillbaka efter 5-6 år. De har stor längtan tillbaka till det fysiska planet och gör den här resan på det andliga planet ganska snabbt. Ja, det är intressant också att både när man inkarnerar från det andliga planet och ska komma in på det fysiska, då går vi också genom eldtillståndet. Martinus säger faktiskt att när väsendet ska inkarnera där i det här, när mamman och pappan har samlaget och det kommer att inkarnera, då är det faktiskt ett fysiskt ljus. När själen, anden kommer från det andliga planet så går den genom eldstadiet innan den kommer in och inkarnerar där i spermierna. Och samma sak är det faktiskt när man lämnar. När man går från det fysiska planet och går upp genom det andliga planet, upp till det andliga planet, så är det också, går man genom eldtillståndet. Varför? Därför att eldstadiet, det är precis gränsen mellan det fysiska och det andliga. När man kommer in och när man går ut så går man just genom det här eldtillståndet. Det är intressant, man skulle kunna säga att elden, det är den absolut första materien. Det är så att säga prima materia. Det är det absolut första som skapas från det andliga planet. Kanske är det då därför också som det är så spännande att sitta och titta på en eld. Det är egentligen det mest andliga man kan titta på. För det är så nära det andliga planet man kan komma att titta på en eld faktiskt. Ja, jag har gjort den här resan då på här i den andliga världen. Och här ska ni veta att här, när man har lämnat det här första stadiet, mellantillståndet, så är det bara en enda gudomlig ljusresa. Alla levande väsen kommer att, så att säga, få sina önskedrömmar uppfyllda. Man kommer att ladda sina
sin längtan och sina talangkärnor kommer att laddas. Så att man kommer upp här i den sista riket så är man återigen laddad för att kunna klara av en fysisk liv igen som kan vara ganska krävande på det fysiska planet. Så det här är verkligen en semesterresa som fyller oss med ljus och glädje. Ja, så var vi tillbaks. Ja. Nu har vi haft en semesterresa och vi är tillbaks i livets skola igen. Och då ska vi repetera 30 år. Ni vet det här lilla barnet också. De har ju den här gripreflexen där. Det är nästan som små apungar också som ska hålla fast i kvistade grenar i trädet. Och man repeterar liksom mycket under den här första tiden. Och sen så kommer man upp i slyngelåldern. Lite så här, vad höll på att säga, naturfolk. Och man repeterar mycket sådana där saker ända fram då tills 30 år. Då brukar Martinus säga att de här sista åren mellan 25 och 30, det berättar någonting om dina närmast tidigare inkarnationer så att säga. Kanske de närmast 30, det var din förra inkarnation. Och går det då mellan 25 och 30, mellan 20 och 25 kanske där, mera då förra inkarnationer och så vidare. Den principen. Så kan man förstå lite grann också vad man har hållit på med i tidigare liv, på gott och ont. Genom att titta på repetitionsmönster. Men det finns någonting större, en andlig födelse som vi alla längtar efter. Lidandes erfarenheterna och polförvandlingen. Här ser vi också den kvinnliga och mannen som utvecklas här genom djurriket. Och här kommer vi in i jordmänniskozonen. Och så ser vi här också, här är det då enpolade väsen. Kvinna och man. Men här började det på hända någonting. De motsatta polen, den stagnerade polen börjar på att växa helt enkelt. Och det kommer att bli en helt nytt väsen som kommer att födas utav det här. Man kan säga det att kvinnan kommer att försvinna. Mannen kommer att försvinna. Det kommer till sist bara att finnas riktiga människor. Män och kvinnor, handjur och hondjur så att säga försvinner från jordmänniskozonen. Och det är också den stora andliga födelsen som vi naturligtvis allesammans är på väg emot. Men det är någonting annat också. Vi ser här borta så ser vi den nya kroppen som vi ska skapa. För det som händer nu med den vanliga fysiska kroppen det är att den börjar på att degenerera mer och mer. Och vi ska inte längre fram i framtiden födas genom kvinnor. De sista tiden här när vi verkligen har börjat få kosmiska glimtar så kommer vi också upp till i-människostadiet. Vi kommer upp här på det sista stadiet innan den kosmiska födelsen. Och det är där också som vi börjar på att träna oss på att inte behöva födas via kvinnan. Vi kommer att vara så mentalt suveräna att vi kan materialisera en fysisk kropp. Och också lösa upp den när vi så vill. Så säger Martinus att ja, till att börja med så är det så att den här inkarnerade väsenet har en kraft, en A-kraft som kommer från talangkärnorna. Och den kraften kommer att förbinda sig med ett stoff som många väsen har ett stoff i sin aura, ett A-stoff, en överskottsstoff. Och det stoffet kom då den inkarnerade materialiserade väsen att dra till sig det stoffet och skapa en tillfällig kropp av de här överskottet som finns i aurorna hos människorna så att säga. Så att det är också en övergång där man börjar på att träna sig att skapa en fysisk kropp genom att låna överskottsmaterial från väsen på det fysiska planet helt enkelt. Och det ligger också i framtiden att vi ska börja på att träna på de sakerna också. Att kunna skapa den här fysiska kroppen. Det är ju verkligen. Så, och det ser vi också här att den materialiserade kroppen. Vi börjar på att träna redan på att materialisera den nya kroppen här. Innan vi har fått den stora andliga födelsen. Och sen längre upp när det blir riktiga människor. Då behöver vi liksom inte födas via kvinnor längre. Utan där kommer vi att vara suveräna. Att kunna skapa en fysisk kropp. Bara med hjälp av tankekoncentration. Men naturligtvis också med hjälp av våra andliga talangkärnor. Och vi ser här också att det är på den här stadiet här uppe också. Som vi börjar på få kosmiska glimtar.
Här ser man nämligen att högmodet, här har vi högmodet. Och man ser också här hur det börjar på att tona av här. Och i och med det också där det tonar av, det börjar också den kosmiska invigningen att börja på att starta med kosmiska glimtar och så vidare. Så att ödmjukheten och den totala bristen på högmod, det kommer också att göra att vi får de här förstaderna till en kosmisk invigning, till den kosmiska födelsen. Och så här ser det också ut på en annan symbol, en människa med det fullkomliga tankeklimatet. Vi ser här hur grundenergierna med intelligensen i hjärnområdet, känsloenergin i hjärta, lungor, tyngdenergin i magområdet och så vidare ligger väldigt fint ordnat. Men framförallt ser vi att det är en psykisk huvudnerv som håller på att växa ut från den primära polen uppåt. Och från den sekundära polen i hjärnområdet så håller den här psykiska huvudnerven på att växa ihop. Och vi ser allesammans att den här huvudnerven kommer att växa ihop någonstans i hjärtområdet. Hon brukar ju prata om det kosmiska bröllopet i alkemin också, i hjärtat. Och det är väl någonting av det här också, att när de här två polerna har vuxit samman, då har vi också det kosmiska bröllopet då i det här känsloområdet helt enkelt. Och då är vi inte längre män och kvinnor, utan då har vi helt enkelt fått en balans. Vi har blivit riktiga människor när de har helt vuxit samman. Den maskulina och den feminina polen har lika stor inverkan, du blir en riktig människa. Och då har vi blivit den här färdiga människan i Guds avbild helt enkelt. Då kan man, precis som Kristus, trots att man blir korsfäst, det kommer mörka energier emot dig, så kommer du bara att vända den andra kinden till i förlåtelse och förstå att allting är som det är helt enkelt. Fader, förlåt dem. Och de här med kosmiska glimtar också kan ju till exempel innehålla sådana saker som att uppleva sin egen odödlighet, reinkarnationen blir ett faktum. Världsalltet ser du som ett enda stort levande väsen. Och du kan också uppleva att kärleken är universums grundton. Och så här fint beskriver också Martinus det i Livets bok 6. Vi befinner oss i det mentala tillstånd där vi är ett med Gud i vår inställning och vårt förhållande till vår nästa. Här i sammansmältningen av vår mentalitet och vår allsmäktige faders mentalitet har vi nått den direkta upplevelsen av hans uppenbarelse. Den börjar med att vi får uppleva ett omätligt tomrum. Allting har plötsligt försvunnit från vår tillvaro. Till och med våra organismer, de psykiska såväl som de fysiska, är avlägsnade från vår sinnesförnimmelse. Då det inte alls finns några detaljer eller någon rörelse i detta skenbara intet eller ändlösa tomrum, förekommer här inte heller någon förvandling eller något skapande. Men där inte ett skapande är, finns heller inte tid eller rum. Dock markeras rummet genom att det är genomstrålat av ett gigantiskt ljusocean. Ljuset har fullständigt guldets färg. Det är som om rummet genomträngdes av lysande guldtrådar. I denna ljusocean av tindrande guldtrådar har man blott en enda förnimmelse, och det är känslan att vara ett med Gud. Och som ett exempel på en som har genomfört detta, är en fullkomlig människa, det är ju då Kristus, som också Martinus hade som det stora exemplet helt enkelt. Kristus, precis som Martinus, har ju fortfarande en fysisk kropp. Och det kallar Martinus för J-människa. Men när man sen inte behöver ha en maskulin kropp, utan man materialiserar sig i en egen kropp, en riktig människokropp, det kallar han för K-människa, ett Kristusväsen. Men både Martinus och Kristus fick ju hålla till godo helt enkelt med en lånad kropp. Men som sagt var, det strålar ändå fint om dem. Tusen tack ska ni ha. Tack.